står med det sjätte hitet. Jesper Eichhorn, Marcus Johansson, Abbe Hysing, Danny Ljung, Robin Gren och Ricky Jonsson upp i ledningen. För en kort stund så hade Jesper Eichhorn, men nu är det Marcus Johansson ifrån Hedemora som då ökar på tempot. Abbe Hysing in i alternativet tillsammans med Robin Gren, och där kommer också då Daniel Ljung från Säter. Bästa poängplockare hittat Robin Gren med 19. Jesper Leikon har faktiskt 20. Leikon har 20. Gren har 19. Man har då Marcus Johansson. Han har fått 12 hittills. Rullning i första. Vann andra. Svart i tredje. Och tre och fjärde. Han har utvecklingspotential, Marcus Johansson. Och grymt bra. Jesper Leikon får den andra. Och jag kommer nå Abbe Hysing som åker fort. Vi är 15 gånger, det börjar tyvärr regna lite grann. Vi får se, han går inte in i alternativet. Ricky Jonsson från Hamre. Hysing provar då, hittar luckor. Hysing vill åka fortare. Hysing är ute efter en hitseger. Hysing har fått ihop hittills 18 poäng. Där är han då förbi Hysing. Och i ledningen så är det Marcus Johansson för Jesper Leikkoinen. Marcus Johansson ut på sista varvet. För Leikkoinen, var har vi Abbe Hysing? Marcus Johansson ner för backen där. Och Leikkoinen har Hysingen något lite sen. Hysing något lite sen med Robin Gren på tredje. Marcus Johansson in i alternativet. Leikkoinen, och här kommer Abbe Hysing. Hysing, Leikkoinen, men ser att han hinner inte riktigt fram det. Men det tajtar ihop sig rätt. Helt plötsligt är det fyra bilar bara på 20 meter. Men Marcus Johansson i ledningen. Marcus Johansson får alltså 12 poäng. Kan landa på 19. Leikkoinen är ju tvåa med Abbe Hysing trea. Leikkoinen femma här, för han är uppe på 25. Hysing fyra, 22. Och Gren då som hade... Många av dem kommer att ha chans att vara i en D-final sin. Bra hit där, hit nummer 13.